Kort. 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 Blåsa. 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 Potatis. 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 Tallrik. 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 Läkare. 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 Resa. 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 Häftigt. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Hund. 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 Kort. Kort. Blåsa. Blåsa. Potatis. Potatis. Tallrik. Tallrik. Läkare. Läkare. Resa. Resa. Häftigt. Häftigt. Tycka om. Tycka om. Gifta sig. Gifta sig. Hund. Hund. Ansikte. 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 Flygplan. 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 Billig. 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 Stolthet. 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 Stolthet.
ner, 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 ner. Delfin, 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 delfin. Kyckling, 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 kyckling. Inbjudan, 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 inbjudan. Sova, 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 sova. Oroa, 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 oroa. Ansikte, ansikte. Flygplan, flygplan. Billig, billig. Stolthet, stolthet. Ner, ner. Delfin, delfin. Kyckling, kyckling. Inbjudan, inbjudan. Sova, sova. Oroa, oroa. Bröd, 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 bröd. Hjälp, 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 hjälp. Läsa, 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 läsa. Skjorta, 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 skjorta. Peppar, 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 peppar. Hjälte, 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 hjälte. Hemlighet, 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 hemlighet. Drön, drön, drön,
dröm skog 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 tala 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 bröd bröd hjälp hjälp läsa läsa skjorta skjorta peppar peppar hjälte hjälte hemlighet hemlighet dröm dröm skog skog tala tala läsa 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 flytta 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 ringa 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 slips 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 ha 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 golv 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 måla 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 bakåt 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 leende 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 förlåt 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 läsa läsa flytta flytta ringa ringa
Slips. Slips. Ha. Ha. Golv. Golv. Måla. Måla. Bakåt. Bakåt. Leende. Leende. Förlåt. Förlåt. Blod. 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 Ge. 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 Mänsklig. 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 Ensam. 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 Jobb. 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 Låna. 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 Fläsk. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Modig. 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 Skriva. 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 Blod. Blod. Ge. Ge. Mänsklig. Mänsklig. Ensam. Ensam. Jobb. Jobb. Låna. Låna. Fläsk. Fläsk. Ha sönder. Ha sönder. Modig. Modig. Skriva. Skriva. Steka.
Steka. Steka. Steka. Skrivbord. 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 Skrika. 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 Rena. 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 Sjuksköterska. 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 Vakt. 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 Muskel. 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 Trädgård. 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 Mage. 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 Närvarande. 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 Steka. Steka. Skrivbord. Skrivbord. Skrika. Skrika. Rena. Rena. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Vakt. Vakt. Muskel. Muskel. Trädgård. Trädgård. Mage. Mage. Närvarande. Närvarande. Enorm. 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 Get. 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 Smörgås. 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 Spela. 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 Spela.
tumme, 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 hud, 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 hud. Väder, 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 av, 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 av. Igen. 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 Simma. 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 Enorm, enorm, get, get, smörgås, smörgås, spela, spela. Tumme. Tumme. Hud. Hud. Väder. Väder. Av. Av. Igen. Igen. Simma. Simma. Ledsen. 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 Cykel, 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 moster, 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 moster. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Godis. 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 Minne. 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 Byxor. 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 Armbåge, armbåge, armbåge,
armbåge, dotter, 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 nacke, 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 ledsen, ledsen, cykel, cykel, moster, moster, ha kvar, ha kvar, godis, godis, minne, minne, byxor, byxor, armbåge, armbåge, dotter, dotter, nacke, nacke, tand, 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 strumpor, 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 sluta, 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 kläder, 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 fisk, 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 ben, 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 våt, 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 kust, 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 studerande, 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 gråa, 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 tand, tand, strumpor, strumpor, sluta, sluta,
kläder, kläder, fisk, fisk, ben, ben, våt, våt, kust, kust, studerande, studerande, grå, grå, äta, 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 sköldpadda, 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 rädsla, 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 träffa, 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 blåsigt, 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 kropp, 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 fröken, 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 polis, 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 frånvarande, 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 mormor, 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 äta, äta, sköldpadda, sköldpadda, rädsla, rädsla, träffa, träffa, blåsigt, blåsigt, kropp, kropp, fröken, fröken, polis, polis, frånvarande, frånvarande, mormor, mormor, på,
på förmögenhet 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 anlända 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 levande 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 lång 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 molnig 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 varm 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 ko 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 höger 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 groda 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 på förmögenhet förmögenhet anlända anlända levande levande lång lång molnig molnig varm varm go go höger höger groda groda skära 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 avsluta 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 ägg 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 seger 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 seger
Arg. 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 Hål. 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 Dal. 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 Tidigt. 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 Baseball. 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 Tryck. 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 Skära. Skära. Avsluta. Avsluta. Ägg. Ägg. Seger. Seger. Arg. Arg. Hål. Hål. Dal. Dal. Tidigt. Tidigt. Baseball. Baseball. Tryck. Tryck. Brorsan. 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 Frukost. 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 Par. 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 Får. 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 Fot. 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 Springa. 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 Runt. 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 Tandläkare. Tandläkare. Tandläkare.
Tandläkare. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Borsta. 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 Brorsan. Brorsan. Frukost. Frukost. Par. Par. Får. Får. Fot. Fot. Springa. Springa. Runt. Runt. Tandläkare. Tandläkare. Tvärs över. Tvärs över. Borsta. Borsta. Punkt. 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 Stövlar. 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 Bakom. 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 Svag. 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 Tärningar. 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 Brun. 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 Rösta. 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 Meddelande. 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 Tacka. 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 Flyga. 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 Punkt. Punkt. Stövlar. Stövlar. Bakom. Bakom.
svag, svag, tärningar, tärningar, brun, brun, rösta, rösta. Meddelande. Meddelande. Tacka. Tacka. Flyga. Flyga. Prova. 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 Skal. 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 Resten. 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 Post. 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 Hungrig. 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 Knä. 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 Leva. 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 Gråta. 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 Fabrik. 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 Lära. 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 Prova. Prova. Skal. Skal. Resten. Resten. Post. Post. Hungrig. Hungrig. Knä. Knä. Leva. Leva. Gråta. Gråta. Fabrik. Fabrik. Lära. Lära. Säga.
Säga. Säga. Säga. Gris. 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 Glädje. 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 Skratt. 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 Komma. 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 Häst. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Färsk. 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 Mor. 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 Elefant. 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 Säga. Säga. Gris. Gris. Glädje. Glädje. Skratt. Skratt. Komma. Komma. Häst. Häst. Känna till. Känna till. Färsk. Färsk. Mor. Mor. Elefant. Elefant. Volleyboll. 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 Döda. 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 Räkna. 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 Tvätta. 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 Tvätta.
Torr. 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 Kör. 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 Lim. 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 I. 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 Öra. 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 Se. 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 Volleyball. Volleyball. Döda. Döda. Räkna. Räkna. Tvätta. Tvätta. Torr. Torr. Kör. Kör. Lim. Lim. I. I. Öra. Öra. Se. Se. Jacka. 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 Så. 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 Låg. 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 Måltid. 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 Plocka. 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 Små. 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 Sax. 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 Både. Både. Både.
Både. Innan. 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 Fattig. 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 Jacka. Jacka. Så. Så. Låg. Låg. Måltid. Måltid. Plocka. Plocka. Små. Små. Sax. Sax. Både. Både. Innan. Innan. Fattig. Fattig. Snabbt. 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 Examen. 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 Penna. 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 Öga. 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 Dö. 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 Kök. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Stor. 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 Klassrum. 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 Följ. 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 Snabbt. Snabbt. Examen. Examen. Penna. Penna.
Öga. Öga. Dö. Dö. Kök. Kök. Lära sig. Lära sig. Stor. Stor. Klassrum. Klassrum. Följ. Följ. Runda. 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 Bok. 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 Sväng. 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 B. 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 Efter. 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 Farfar. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Lärare. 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 Runda. Runda. Bok. Bok. Sväng. Sväng. Kock. Kock. Katt. Katt. B. B. Efter. Efter. Farfar. Farfar. Koka upp. Koka upp. Lärare. Lärare. Betala.
Betala. Betala. Betala. Passera. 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 Näsa. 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 Stå. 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 Promenad. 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 Vild. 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 Söt. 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 Ris. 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 Dryck. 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 Hitta. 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 Betala. Betala. Passera. Passera. Näsa. Näsa. Stå. Stå. Promenad. Promenad. Vild. Vild. Söt. Söt. Ris. Ris. Dryck. Dryck. Hitta. Hitta. Sätta. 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 Räv. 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 Blå. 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 Gul. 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 Gul.
Jaga. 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 Svart. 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 Tå. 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 Beröm. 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 Skicka. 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 Arm. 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 Sätta. Sätta. Räv. Räv. Blå. Blå. Gul. Gul. Jaga. Jaga. Svart. Svart. Tå. Tå. Beröm. Beröm. Skicka. Skicka. Arm. Arm. Ful. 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 Lejon. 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 Klar. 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 Mynt. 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 Bra. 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 Schema. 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 Hata. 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 Samla. Samla. Samla.
Samla. Ung. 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 Farbror. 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 Ful. Ful. Lejon. Lejon. Klar. Klar. Mynt. Mynt. Bra. Bra. Schema. Schema. Hata. Hata. Samla. Samla. Ung. Ung. Farbror. Farbror. Bro. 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 Lektion. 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 Mat. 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 Vän. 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 Grön. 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 Prata. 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 Ton. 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 Vilja. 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 Gryta. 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 Falla. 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 Bro. Bro. Lektion. Lektion. Mat. Mat.
Vän. Vän. Grön. Grön. Prata. Prata. Ton. Ton. Vilja. Vilja. Gryta. Gryta. Falla. Falla. Studie. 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 Behöver. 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 Barberar. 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 Ny. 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 Vegetabiliska. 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 Kniv. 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 Tror. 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 Middag. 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 Färg. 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 Orm. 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 Studie. Studie. Behöver. Behöver. Barberar. Barberar. Ny. Ny. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Kniv. Kniv. Tror. Tror. Middag. Middag. Färg. Färg. Orm. Orm. Vänta.
Vänta. Vänta. Vänta. Byta. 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 Hoppa. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Mun. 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 Hacka. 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 Köpa. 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 Steg. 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 Blomma. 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 Sylt. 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 Vänta. Vänta. Byta. Byta. Hoppa. Hoppa. Njut av. Njut av. Mun. Mun. Hacka. Hacka. Köpa. Köpa. Steg. Steg. Blomma. Blomma. Sylt. Sylt. Mjölk. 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 Sur. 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 Familj. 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 Kjol. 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 Kjol.
Fånga. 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 Växla. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Göra. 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 Lätt. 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 Lyssna. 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 Mjölk. Mjölk. Sur. Sur. Familj. Familj. Kjol. Kjol. Fånga. Fånga. Växla. Växla. Kolla på. Kolla på. Göra. Göra. Lätt. Lätt. Lyssna. Lyssna. Ut. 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 Drake. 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 Gaffel. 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 Ärta. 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 Fängelse. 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 Kontrollera. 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 Nötkött. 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 Ljuv. Ljuv. Ljuv.
ljuv tillsammans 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 tunn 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 ut ut drake drake gaffel gaffel ärta ärta fängelse fängelse kontrollera kontrollera nötkött nötkött ljuv ljuv tillsammans tillsammans tunn tunn äpple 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig kanin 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 mot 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 mygga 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 kärlek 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 fotboll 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 bild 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 törstig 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 svår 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 äpple äpple skaffa sig skaffa sig kanin kanin
mot mot mygga mygga kärlek kärlek fotboll fotboll bild bild törstig törstig svår svår göra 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 sälja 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 bära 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 älskling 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 vatten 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 axel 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 klocka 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 mus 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 dålig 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 suddgummi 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 göra göra sälja sälja bära bära älskling älskling vatten vatten axel axel klocka klocka mus mus dålig dålig suddgummi suddgummi mycket
mycket, mycket, mycket. Linjal, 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 linjal. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Sjuk. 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 Bära, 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 bära. Myra, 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 myra. Hoppas, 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 hoppas. Botten, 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 botten. Gym, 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 gym. Bröst, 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 bröst. Mycket, mycket. Linjal, linjal. Stanna kvar, stanna kvar. Sjuk, sjuk. Bära, bära. Myra, myra. Hoppas, hoppas. Botten, botten. Gym, gym. Bröst, bröst. Hög, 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 hög. Tå, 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 tå. Anka, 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 anka. Kall, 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 kall.
dörr, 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 sitta, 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 sitta. Gå. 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 Lögn. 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 Lila. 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 Sjunga. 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 Hög. Hög. Tå. Tå. Anka. Anka. Kall. Kall. Dörr. Dörr. Sitta. Sitta. Gå. Gå. Lögn. Lögn. Lila. Lila. Sjunga. Sjunga. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Tillbaka. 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 Brandman. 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 Fråga. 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 Kvinna. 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 Besök. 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 Stol. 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 Djur. Djur. Djur.
djur chef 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 smutsig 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 ha på sig ha på sig tillbaka tillbaka brandman brandman fråga fråga kvinna kvinna besök besök stol stol djur djur chef chef smutsig smutsig ursäkt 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 gammal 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 skede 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 fylla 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 dyr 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 björn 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 ön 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 växa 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 ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Väska. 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 Ursäkt. Ursäkt. Gammal. Gammal. Skede. Skede.
Fylla. Fylla. Dyr. Dyr. Björn. Björn. Ön. Ön. Växa. Växa. Ring upp. Ring upp. Väska. Väska. Nu. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Galen. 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 Hård. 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 Förstå. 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 Dra. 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 Snabb. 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 Tjock. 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 Håll. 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 Bra. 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 Nu. Nu. Använda sig av. Använda sig av. Galen. Galen. Hård. Hård. Förstå. Förstå. Dra. Dra. Snabb. Snabb. Tjock. Tjock. Håll. Håll. Bra. Bra. Baka.
Baka. Baka. Baka. Bomba. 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 Rök. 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 Kontanter. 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 Socker. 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 Dansa. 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 Stark. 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 Fjäril. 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 Långsam. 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 Hatt. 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 Baka. Baka. Bomba. Bomba. Rök. Rök. Kontanter. Kontanter. Socker. Socker. Dansa. Dansa. Stark. Stark. Fjäril. Fjäril. Långsam. Långsam. Hatt. Hatt.